Konstnären Kikki Hovland är från Norge, bor och arbetar i Berger söder om Oslo. Hennes målningar, som består av många lager av både akryl och olja, innehåller ofta svävande människor och organiska detaljer som blad och löv. Kikki Hovland ställer ut i Karlstad och på Galleri Bergman för första gången. Hur kom det sig att du kom i kontakt med Mats Bergman? Du, jag träffade han i Stockholm för någon år sedan på en kunstmässa. Han är ju väldigt hygglig, så det var lätt att snacka med och sånt. Och sedan så har vi hållit kontakt någon år sedan. Och du, de här bilderna du har, det är väldigt många lager. Kan du berätta lite grann om dina bilder? Har du väldigt god tid? Ja, jag kan försöka förklara kort. Först så jobbar jag helt abstrakt och då brukar jag ofta akryl. Jag blandar också in en del blader. Jag går och plockar blader från träden och buskar och sånt hela sommarhalvåret och lägger i press. Och så tar jag de in i bilderna. Jag maler som regel runt i. Och allt detta är en abstrakt process. Och så efter vart då så börjar jag också se vad det ska bli. Så jag planlägger aldrig bilderna på förhand. De kommer fram undervejs. Och så jobbar jag på många bilder samtidigt. Minst 5, ofta 10. Stora. Då blir det lag på lag på lag. Så jag hämtar motivet fram sån lite efter lite. Och de är lite svävande också, objekten. Nu är de väldigt svävande. Ja, de är mer svävande nu än tidigare. De är också ganska färgstarka nu. Jag liker att figurerna har jag liker att de svever, att det inte är gitt en lösning på bilderna med en gång. Jag liker att det ska vara mycket att se över lång tid. Och också det att figurerna kan stå sån och vippa lite eller sväva lite. Det gör det en spännande mer spännande upplevelse. Och du använder olja? Ja, jag startar ofta med akryl och så kommer olja efter vart och då är det olja i många lag. Hur lång tid tar det för dig att göra ett sånt här verk? Det är väldigt vanskligt att svara på för jag lager så många på en gång. Jag jobbar hela tiden och skifter ut och sätter veck och skifter ut, men nej, det är väldigt många timmar på vart bilde. Väldigt många. Men du gillar det? Ja. Och arbetar mycket med det? Jag älskar jobben min. Ja, det gör jag. Och nu är vi på utställningar hos Galleri Bergman. Vad säger folk till dig när de träffar dig på utställningar? Oh, det är många spännande samtaler. Det är och många speciella spörsmål. Ofta så vill ju folk veta vad jag har tänkt. Och det fortäller jag ju gärna, men jag önskar att publikum ska se bilderna själv först och få en relation till bilden själv först och så kan jag förklara sen. Ikke med en gang. Ja, det er mange spennende samtaler med folk som kommer og ser bildene. Det er veldig interessant å høre hva andre tenker om bildene. Det kan være noe helt annet enn jeg har tenkt, så det gjør det enda mer spennende. Og du sa at du hadde vært i Karlstad tidligere. Hva tykker du om Karlstad? Det er en helt fantastisk hyggelig by. I dag har jeg gått rundt i flere timer i Karlstad, og det er utrolig vackert med alle de kanalene, og i morgen tenker jeg å gå og se på Lars Lerin. Det er en veldig, veldig fin by altså. Thank you.
Och som du sa, du plockar löv och så ifrån naturen. Är det den största inspirationskällan? Ja, det är det. Mm. Och nu tidigare så hade jag väldigt mycket dyr i bilderna. Stora, starka dyr. Nu är det mer vegetation. Bilderna är mer organiska för jag brukar vegetation som som uttrycksform. Det händer nu också att det är någon dyr med, men de är bittesmå. Det är sådana ögonstickare som vi kallar i Norge, vad heter det på svensk? Slendor, ja. Slendor. Mm. Eller små, jag har sådana små kolibrier. Kolibri symboliserar bland annat glädje. Så när jag brukar dyr i bilderna så är det symbolsk. Mm. Och som vi ser bakom det här också, det är också även människor och djur ihop blandat. Det bildet här är nästan lite sån övergångsbilde, för tidigare så var det dyr med i bilderna. Så här är en kombination. Mm. Men det är alltid människor med på bilderna. Ja, det är det. Jag lager någon landskapsbilder också som är rena landskap, men de är mer abstrakta. Här är det människor med i alla bilderna faktiskt. Mm.